Nej, vi kör en liten stekarintervju här med Robin Ylitalo på plats i Mexiko, tror jag. Hur är det, Robin? Jajamän, det är bra. Mm. Det är första dagen nu som jag inte har feber på av de två senaste. Så det är, idag är det bra, men det har varit bra, jävligt bra överlag på resan. Hur länge har ni varit där? Inne på andra veckan. Inne på andra veckan nu. Okej. Okay. Andra, eller om det är, vi kanske har varit där två. En och en halv kanske, något sånt. Ja, vad är det för gäng som är där då? Det är 8 pokerspelare, lite blandat från Sverige. Det är Erlandsson, Jeppsson, Jimmy Jönsson, Jakob Karlsson, Kristoffer Andler, Simon Mattsson och Simon Löberg. Vilket gäng alltså. Ja, mycket, ja. Mycket blandat folk. Mm. Finns lite att ta från alla. Ja, men ni har gjort en del sådana resor tidigare runt om i världen. Var bor ni i Mexiko? Vi bor 20 minuter utanför Playa del Carmen. Okej. Okay. Casa La Roca heter huset vi bor i. Mm. Det är ett gated community. Okej. Okay. Så det är liksom ett litet område med vakter. Man åker in och sådär. Kan du inte göra så att du tar telefonen och bara kör en sån 360 runt? Bara så jag får se hur det ser ut där runt. Ska jag ordna. Ja, ah, det ser bra ut. Simon Mattsson, Erlandsson ligger där på rygg och Karlsson där på borta. Ja, fy fan vad härligt. Ja. Ja, det ser bra ut. Det är inte riktigt lika fint här hemma kan jag säga. Det är kallt. Kallt, ja. Och jävligt, eller? Ja, det är ganska kallt där hemma. Det är, just nu är det väl lite runt noll ungefär, men det snöar lite grann igår och sådär. Ja. Ja, men du fick ju en liten fram. Har ni spelat mycket allihopa eller har ni gjort annat också? Vi har väl egentligen bara spelat. Mm. Varit på stranden. Några har varit på stranden någon dag. Jag missade igår för jag var sjuk. Men annars så började vi med att vi hade jättetragligt internet. Det bara dog var tre timme typ. Och sen en grind dog det helt. Så vi fick springa till restaurang och sätta oss och spela. Okej. Okay. 5 av oss med datorer. Då undrar de lite vad fan vi var för folk. Ja, det kan jag tänka mig. Men sen i torsdag så var första dagen som internet funkade helt felfritt. Mm. Och då gick det bra för dig också? Ja, och då sjukt nog så lyckades jag direkt vinna en. Direkt varit lite harmoni, lite nät. Jag kände innan att jag hade någonting på gång. Men ja. Det var svårt när nätet dog hela tiden att hålla fokus och inte bli arg och lite sånt där så. Mm. Det är ju lite svårt att, de som inte har spelat Bounties förut, för det var en sån, var det en progressive Bounty eller? Ja, det var sjukt nog var det 75% av inköpet gick in i en progressive Bounty pool. Mm. Och ja, så det var liksom, i princip så kan du ju ta i nästan varje spot. Ja. För att ja, du får odds för att syna av i nästan latidens sportfolkehållning. Mm. Alltså det blir ju en vansinnigt stor andel till den som vinner också. Är det inte så? Blir det inte en väldigt stor skillnad på första och andra pris? Heads-upen var ju på $70,000. Ja, det är inte klokt. Och vi hade dealat så att vi fick $40,000 var innan heads-upen. Så spelade man $70,000 för att bountyna var så jävla stora. Men det är väl så att man får väl inte göra deal på det? Är det inte så? Nej. Bountiesarna går inte att göra deal på. Man kan göra det internt om det är någon man känner såklart. Men annars så är det bara att lira, eller? Ja, nej, det gick inte att göra någonting på det här i alla fall. Åh, så det var... Ja, det var bara att tuta och köra. Alltså, jag vet att det var en stor, tung heads-up i London och sådär. Men du har haft så jättemånga tyngre heads-up-matcher online, va? Ja, jag hade en på 2K efter också. Där också 2014, tror jag var. Ja. Som jag torskade, som var på 100... någonting $1,000. Mm. Och det är de tar lite extra dem. Ja, just det. Det är svårt att vinna igen de summorna man torskar den. Den här HM framförallt är väldigt svår att vinna igen när det är så mycket. Ja, självklart. Hur länge blir det där nere? 12 mars har vi planer på att vara kvar i huset i alla fall. Sen vet vi inte. Det är några som åker hem. Några har väl planer på att resa vidare och jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Jag har lite ordna lite med lägenhet sånt när jag kommer hem. Mm. Har du alltså 6 veckor kvar minst där ute då alltså? Jajamän. Herregud, vad finns det att göra förutom att sitta vid datorn och spela då? Jag vet inte, de var här förra året och det är några grabbar, Jimmy Jönsson och Christian Jeppsson får väl ta på sig lite rollen som folk som kan hitta på grejer. Mm.
framförallt Jimmy Jonsson, och han har nog lite planer för oss när vi, det är precis vart Tekop, det slutade ju söndags. Ja. Så tanken var att vi skulle spela klart det och sen skulle vi börja hitta på grejer. Mm. Jo, så men... nu är väl tanken här veckan ska vi börja. Så jag vet inte, det lär väl finnas en del att göra får jag anta. Det finns väl lite golfbanor i krokarna kanske? Det finns det. De har en PGA-bana som vi ska prova, vet jag i alla fall. Ja. Ja, men vad roligt alltså. Det är ju inte så mycket mer att planera då. Men att man planerar ju knappast 6 veckor framåt i tiden förutom... Så det är ingenting mer, inga andra resor, pokerresor som inplanerade i vår? Nej, ingenting just nu. Det börjar ju, skop börjar ju i maj. Mm. Så jag tänkte hålla mig hemma tills dess i alla fall. Och sen, sen får vi se liksom vad det blir efter det. Mm. Vegas kanske. Ja, men inga andra EPT eller någonting sånt? Nej, ingenting. Det är ju Monte Carlo som vi hinner hem till. Men där känns lite onödigt att åka och spela när det är skatt. Så. Ja, men så kan det nog vara. Så kan det nog vara. Ja, men ni verkar ju hela ert gäng. Det gick väl bra för Jeppsson också i något event vad jag såg? Nej, han har nog varit ganska kall tror jag. Ja, det var något event. Det var kanske en high. Det var ingen jättecash. Men han fick en cash i alla fall. Hyfsat ja, djupt. Ja, just det. Ja, han cashade main, eller high rollen 2K. Ja, ja, så var det. Är det någon annan i gänget förutom Erlandsson och Jeppsson som har gjort någonting under T-Cup? Nej, inte vad jag vet. Nej. Inte på rak arm så. Nej. Det har varit många svårt nära i flera stycken, men inget speciellt så just nu. Ja, men det känns som att vi är där och nosar i varje turnering i alla fall. Så det är, bra harmoni här. Ja, men det låter jättebra det. Fan vad kul, du får hälsa alla killarna. Det var riktigt kul att se det. Vi kanske kan ta en liten uppdaterad version om nästa vecka eller något sådär igen. Ja, absolut. Ja, får man höra. Kul att höra av dig också. Vad sa du? Kul att höra av dig också. Ja, men det var trevligt att prata med Robin. Hälsa allihopa killarna nu så hörs vi snart igen. Det ska jag göra. Ha det. Hej.